E-Car Expo, Nordens största elbilsmässa, men även elcyklar och elmotorcyklar. En elektrifierad Volvo P1800. Här har vi den lite mindre Tesla Model 3. Den är storleken ungefär som en BMW 3-serie eller Audi A4. Detta är den första bilen i Sverige som man får provsitta och känna på lite. Tillägg har vi även Falken som är här då. Ja just det, det är riktigt djupt. Ja. Likadant, där har du det. Hur är det då? Plats med det. Hur det funkar, kan man säga? Det finns inget för det, men det är rätt så, då går man in på detalj, men då går du på bilikonen längst ner och ser den autopilot bara. Vad har du för prestanda på sån här, den här bilen? 4-500 hästkrafter. 0-100 på 3,5 sekund. Den här? Jajamän. Så det är vår performance. Sen har vi några som inte är lika 5 sekunder ungefär 0-100. Det är ändå ganska okej. Ja, det vet jag inte. Jag vet inte. Nej, precis. Nej, du vet vad det kostar. Har du satt mig i baksätet? Här har vi Volvos konceptbil 360. Är det samma sak vi pratar om? Alltså 0-2, det är den här med termen. Vi försöker ju skapa enkelhet för kunder. Och när det smäller här på marknaden så kan vi inte hålla på. Bil utan ratt. Man sitter mitt emot varandra med bord emellan. Vanlig för hushållskontakter liksom. Medan 0-3, det är det som är min standard. Landbox. Alltså typ 2 då. Så ser du ofta i den här prostituerna. Och här är fronten på bilen. Lite annorlunda. Här har vi Audi e-tron. Audis nya elektriska SUV. Hur kan du provsitta? Backspegel. En skärm. En kamera. Bilen kostar från 885 000 och har en räckvidd på cirka 40 mil. 0-100 under 6 sekunder och den har dubbla motorer på 408 hästkrafter. Storleksmässigt är den mätt mellan Q5 och Q7. Här har vi franken på en Audi e-tron. Ser mer ut som en konventionell bil med motor i. Men det är det ju inte. Här har vi en liten lucka med laddsladd. Inte stor. Har vi Tesla Model X och deras frunk. Där får vi plats ganska mycket. Volvo V60 plug-in hybrid. Elmotorn har åt 7 hästkrafter så får enbart elkombinen att kännas ganska trött. Här har vi en Nissan Leaf. Den har gått sönder lite.
Orangea är batteriet. Här har vi en hel bil. Räckvidden är på 27 mil enligt den nya VLTP-cykeln och den kostar från 387 000. Hyundai Kona. Vad har de här då? Här är ju ingen elmotor i alla fall. Där nere har vi någonting. Mycket utrymme som inte används i någonting här. Pris från 410 000 med det stora batteriet som har en räckvidd på 45 mil. Här är bak var lite trångt. Ja. Hyundai Ioniq Electric. Bara igen. Kostar från 398 000 och har en verklig räckvidd på cirka 22 mil. Park drive reverse. Hörde ett rykte om att priset snart ska sänkas. Snygg taklinje. Här har vi Kia Niro. Fem mils räckvidd enligt VLTP. Det är samma som för Kona. Den kostar från 430 000, alltså 20 000 mer än sist bilen Hyundai Kona. För detta får man en bil som är lite längre och ger större bagage och mer utrymme i baksätet som då är fullt tillräckligt för någon med normal längd. Här har vi Renault Zoe. Räckvidd på cirka 30 mil. Kostar 305 000 om man vill äga batteriet. Vill man inte det så kostar den 225 000 och då tillkommer en batterihyra på cirka 14 000 per år. Då får man även livstidsgaranti på batteriet istället för 8 år eller 16 000 mil. Jaguar I-Pace. Den är ett par decimeter kortare än Audi e-tron och ungefär 3,5 decimeter kortare än Tesla Model X. Pris från 850 000. Utför bara handtag som Tesla. Räckvidd på 47 mil enligt VLTP, men en verklig körning har haft svårt att nå den i landsvägskörning.
Det finns många olika skärmar den här. Dels har man en skärm där. En skärm där. En skärm där. Och sen är de här knapparna också skärmar inbyggt. Glastak. Premiär för BMW iX3. Men man får inte provsitta. Unity, en svensk tillverkad elbil, en riktigt liten bil, inga ratt utan man kör med spakaren.